sojet, vet gerast. Nej, det sägs gehoj. Hoj. Jag vet sen när vi maskiner. Det är superväckligt att få ett hoj. Det är grad. Ganska hoj egentligen. Det är supernöj i maskiner. Det är bra i mycket. Det ska ta sig relativt snällt då. Det är mycket byxigt. Det är komplett från Wallis. Jörgang är vid 1860. Det var faran där för Adelsberg. Det är snyggt super. I Sverige har vi skisat att maskinen inte får se den. Det är kul alls. Vi bröjer mig. Albin och Pia, i köket ute i gården ner i dalen. Där satt en och grät en ensam flicka så söt. I samma gård i dalen fast i salen, sa pappa stod på en persen arg och röd. Ja, sa pappa stod på en persen arg och röd. Min gård är god för nästan 100 000. Och Pia, du är enda dottern min. Din Albin han är pankare än lusen, men slaktar Emils penningpung är stil. Ja, slaktar Emils penningpung är stil. Och Emil len i truten, sade Pia, imorgon kväll så knackar jag på ditt kök. Ja, då kommer jag med blommor för att fria. Adjö Per Persson, tack för kaffegök. Adjö Per Persson, tack för kaffegök. Och herre Guinness styrka, ge mig modig. Far Pia. Så, då sind alle meine Rosen. So schön. Freu mich so auf sie. Okej, hej. Litet bi. Litet bi i kupan bor. Han är liten, inte stor. Samlar nektar dagen lång. Knylar på en sång. Jag vill vara drottning, jag. Slippa jobba varje dag. Ligga där och ha det bra. Ja, det vill helst jag. Das ist meine Abacanthus. Nej, Abacanthus. Jag klappar så. Det kommer jedes Jahr, muss jag väl immer im Winter reintun. Annars hoppar jag väl i ån. För Emil är så elak, grym och blodig. Min Albin är så långt och långt härifrån. Ja, min Albin så långt och långt härifrån. Men denna ödesdigra kväll i Norden, det kom en enkel rad som inte var glad. Hon läste gång på gång de grymma orden, att Albin hade tagit sitt sista bad. Ja, att Albin hade tagit sitt sista bad. Men Albin på väg ifrån Alaska, med guldgaloner både på armar och ben. Han har tagit en Hermods kurs per flaska, mot hemmets kust nu styr han mot kapten. Ja, mot hemmets kust nu styr han som kapten. När Pia går till stranden fylld av tårar, ska hennes kärlek aldrig finna sitt mål. Dann hat die größere Arbeit ist einfach das Heu vom Bagger in Stall da oben oder in Heuhalle. Es ist noch ein bisschen strenge Arbeit. Aber wenn man sich Arbeit annimmt, dann ist es in so 2 Stunden drin. Okay, tschüss, bis später. Hiya, Kathy, will ich auch vergeist. Hösten kan hon fylla 19 vårar, om hennes Albin lägger på ett kol.
Ja, om hennes Albin lägger på ett kol. Men innan Pia sjunker helt och hållet, hur böljan dyker upp på sin kös. Och Albin han har hoppat av sin jolle och lyftat sista biten med en gös. Ja, han lyftat sista biten med en gös. Ja, detta skådespel vart Emil galin och klättrade upp och satte sig på en tall. Där sitter han och spejar ner i dalen och sjunger på en konstig liten trall. Ja, han sjunger på en konstig liten trall. Av denna lilla visa kan vi lära att icke låta flickors väntan bli lång. Och städja kärleksbreven nazisera och strunta i att svärfarsan är vrång. Jag ser öppna slaktar i min nästa gång. Rolig. Hejdå. Trevlig. Höst. Det är sensommar. Hejdå. Det är 2 år sedan har vi fått. Det är inte du har haft den så klar. Jag brukar mycket röka väldigt relativt snäll. Agapanthus, genau. Det är neben dir. Ganz schöne blommor där. Alltså, det Lied stimmt nicht ganz bei mir. Ich habe es sehr, sehr gern. Ui, jetzt ist er ganz am Ausruhen da ganz nah. Ich habe noch nicht gesehen. Wow. Okay. Lite Pi i Kupan bor, hon är liten, inte stor. Samlar nektar dagen lång, gnolar på en sång. Jag vill vara drottning, jag slippa jobba varje dag. Ligga där och ha det bra, ja det vill helst jag. Tjus!
Hej, min agapantus och lilla gösehare. Lilla gösehare har fått en fluga på sin nos. Lilla gösehare har fått en fluga på sin nos. Lilla gösehare har fått en fluga på sin nos. Blås och flög den bort. Lilla gösehare har fått en nyckelpiga på sitt knä. Lilla gösehare har fått en nyckelpiga på sitt knä. Lilla gösehare har fått en nyckelpiga på sitt knä. Flög den bort. Tjus!